Finland är ju då en byggvaruhandel i första hand. Med, har vi även ett tyvleri då vi vidareförädlar. Och ett litet snickeri då vi kan göra andra saker. Vi kapar till skivor och material åt folk. Och vi är nu 5 stycken som jobbar här. Nu blir vi nominerade till årets pärla. Ja, men det är väl roligt att bli uppmärksammad för någonting som man gör. Och ja, det är väl kul. Det var farfar som startade 1945. Så sen då tog jag farsan och Sture över det. Och nu är det våran tur då att försöka föra facklan vidare. Hur går det då att driva företaget med din kusin? Jag tycker det går bra. Vi bråkar väl lite allt för mycket. Inte än i alla fall, vi får säga det.